Nej, jag har inte haft några funderingar, utan vi försöker hålla fast vid våra skånska traditioner att det ska finnas öl på bordet. Så att så länge fiskeriverket säger att vi får fiska öl, så länge tänker vi servera öl. Och att den är rödlistad, det får dig inte att tänka om? Nej, det får det inte, utan vi, som jag sa, följer fiskeriverkets instruktioner.